Grunden är nu lagd. Vi har Agenda 2030 och de 17 globala hållbarhetsmålen. Vi har IPCCs klimatrapport på vårt bord. Nyårslöftet för nästa år måste bara bli att vi ska växla upp takten i vårt hållbarhetsarbete. Under 2018 har Riksbyggen tagit flera beslut som leder oss i rätt riktning. Vi jobbar med solceller i all vår nyproduktion. Vi jobbar med hållbarhetsverktyget i all vår nyproduktion. Mitt nyårslöfte 2019 är att vi ska öka takten när det gäller att sprida inspiration och kunskap om Riksbyggens enkla hållbarhetsidéer till de drygt 500 000 människor som bor i någon av de bostäder som Riksbyggen förvaltar. I vårt företag är hållbarhet väldigt viktigt i allt vi gör. Vi kan också delta som medarbetare mera på det personliga planet. För min del så kommer jag inte att flyga något under det här året. Det blir mitt bidrag och nyårslöfte 2019.